idag där vi firar att vår stad fyller 355 år. Ann-Sofie Wågström heter jag och är nyvald kommunfullmäktigeordförande och som hälsar er välkomna hit idag till den här dagen som har ett program som sträcker sig ända fram till kvällen, för vi har ju invigning av torget idag också och vårt konstverk som ni har bakom er precis nu. Den kommer att täckas av klockan 13 och invigningen kommer att vara 18.30. Så. Helt fantastiskt att torget är fullt med er som, vi, som tillsammans med oss kommer att inviga den här fantastiskt höga och vackra konstverket. Ut efter henne startar Kalle Larsson. Och så har vi Emelie Larsson som är nästa startande, 13.47. Och Emelie har... Och efter Emelie, 13.48, startar Björn... Fort för Karl, där är hans mål. Och så får han stämpla ut. Får vi se om han har slagit sina klubbkompisar. En tiger som skäms. Jag vet hur det känns. När allvaret har blivit ett skämt. Styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Stadius i ett land utan namn. Ge mig. Det där vi ska underhållas, inspireras, fredagsmysa alla dagar i veckan och må bra tillsammans. Ett torg är därför mycket mer än bara sten och betong. Ett torg är ytterst de människorna som är på platsen. Eskilstunas fristadstorg, det är vi, Eskilstunaborna. Ingenting annat. Mina damer och herrar, ärade Eskilstunabor. Med dessa ord och med era handlingar så förklarar jag... Härmed nya fristadstorget för invigt.
härligt. Det ljusa beständer
sommar skönhet.